nära premiären nu. Hur mycket har ni pratat om Vitryssland och vad är känslan inför premiären? Vi pratade lite igår kväll och fick lite koll på dem, lite bättre koll på dem i alla fall. Och det är väldigt positivt och det känns bra i gruppen och så det ska bli jäkligt kul att äntligen dra igång. Vad är det de har sagt till er om Vitryssland? Ja, vi vet ju att det är ett bra lag eftersom de har tagit sig hit och det är mycket tekniska spelare och det kommer bli en tuff match helt klart, men vi ska försöka göra vårt bästa för att vinna. Hur har det känts på träningen, dels för egen del och även laget? Ja, för egen del har det känts bra. Det börjar bli piggare efter resor och allting. Det känns bra i benen och allting sånt. Och laget känns, ja, det känns kanon. Det känns som vi är bra förberedda och alla är taggade. Så det kommer bli bra det. Vad är det för skillnad nu när du kommer direkt från A-landslaget och kommer in i U21? Eller är det någon skillnad? Nej, alltså det är trevliga allting runt, alla personer runt är trevliga. Alltså det är lätta människor. Så det har inte varit några problem att komma in här igen, utan det har varit kanontrevligt och alla är glada och positiva. Så det är fint. Sättet att spela fotboll och tänka fotboll på här jämfört med i A-landslaget? Jag tycker inte vi ska jämföra hela tiden, utan det är nu vi är här. Det är ett annat lag och det är ett annat. Det är klart det är annorlunda, men det ska bli jäkligt roligt och jag har sett fram emot det här så länge. Så vi är verkligen laddade och jag är verkligen laddad för det här och det ska bli fantastiskt kul. Man ser på, eftersom Sverige som värdnation är direkt kvalificerade, så är det ju väldigt få i det här laget som har spelat tävlingsmatcher med antagligen det här A-landslaget eller U21-landslaget. Du och Marcus Berg har ju gjort det. Hur stor skillnad gör det, tror du, när det väl blir viktiga matcher? Ja, fast alla spelar ju klubblag, det är ju tävlingsmatch hela tiden, så jag tror inte det är några problem faktiskt. Du tror inte att det påverkar just eftersom man spelar ju inte med samma folk i klubblaget som man spelar med här och så? Nej, jag tror inte det är några problem alls faktiskt. Alla har sådana vinnarskallar, så det kommer inte vara några problem. Hur känner du att... Känner du att du utvecklats sen du har fått spela med A-landslaget och sen kommer du ner hit? Det är klart att man känner att man har fått det förtroendet i A-landslaget. Det är fantastiskt roligt och det är ju en kick ytterligare att man har fått det. Och det känns som att man har tagit något steg till, så det är jättekul. Känner du att du måste ta ännu mer ansvar då som en ledare när du har varit med på högre nivå? Nej, jag försöker ta mitt ansvar och försöka driva på och försöka hjälpa till så gott jag kan. Det hoppas jag att alla gör. Alla måste ta sitt ansvar, för annars kommer det inte funka. Och det vet vi om, att vi har många bra ledare i laget som kommer att ta ansvar. Och det vill till att alla gör det, så det känns bra.